Jag vet Istället inte, för om jag har fel. Nej, du, jag vet inte vad du säger. Om du har fel, du ska komma till min skola och se mitt tyck på tvåan. Om jag har fel, jag får en käftsmäll av de som inte håller med mig, okej? Okay? Och om jag har rätt, jag kommer ge de som inte håller med mig en käftsmäll. Det låter mer realistiskt om du... I'm not with this agreement. Nej, men det är... Jag vet inte. Om man säger... Ja, och käftsmäll, kan ni höra? Right. Nej. Men chilla, du stänger av din noise cancelling. I can't agree. Hallå bro, hallå. Ah, ja. Hallå, vart är du? Man har inte han. Okej, nej, lyssna ordentligt, okej? Du vet när man bajsar, man tänker så här ordentligt, visst? Kan du förklara vad du vet det menar med din nya TikTok? För att vi sitter här och argumenterar. Visst, det handlar om att så här, folk kollar på armarna istället för personens personlighet. Okej, vad handlar det om? Jag är nog här. Kommer det hända dig? Nej. Öppna FaceTime, vi ska visa dig min fade. Öppna FaceTime. Öppna FaceTime. Oh my god, han är i toaletten! Va? Nej, du vet. Kolla fade. Det borde han bajsa sig, tror jag. Bror, Ali sa att det var om att man skär sig själv. Akash, jag vet inte vad han sa. Jag tror det var samma sak, och jag sa att det var så här, okej, vi behöver inte gå in i vad jag sa, det var jag var bra, fuck it, dude.